Dags att tagga sälen. Kör vi. Hur? Han skakar hand på kameran. Det här är de här kompanibefäl. De ska leka, de står upp för mänskligheten. Hur mycket han ljuger nu bara för att ni är fram på kameran. Skön hög. Vad hände Erik? Vi missar någonting. Chatten! Allt är bra, det är inget problem. Vi är intresserade av nytt kanalen. Ali, är du taggad? Ja, jag är taggad. Ja, lite förstående grepp. Filma den där. Du vet vad du ser. Du är en gumman. Ja, med gumman. Lite röd också, lite tomat. Gröna skor, gråa mjukisbyxor, galt. Sen en mammutväst, grön hoodie. Vad är det du säger? Vad är det du gör att du ska boka? Du har inget motargument, gubben. Ja, inget motargument. Ja, du visste inte att du skulle åka tåg eller buss 24 timmar innan. Och det bokade för er tog en halvtimme innan bussen. Klipp bort. Vad tycker du om deras bråk? Intressant bråk. Du missade fucking bussen på grund av de här idioterna. Det händer när man går runt med en jugge och en svenne, vad ska man säga? Erik, du har två alternativ. Ett, man får regel. Två, det är bara hand-to-hand combat, så du väljer själv. Ja, det är bra, men här hade jag en kompanibefäl som inte ens kan fixa bussresa, alltså. Han köper alkohol 10 minuter innan, så... Jag hittade bussen på 5 minuter, för jag tog en halvtimme. Om vi hade sagt det till terminalslingan, du hade inte hittat den. Nej, inte. Det är jag som tog oss upp ända dit. Sen jag var den som sprang med tyngst aktning på ryggen. Ni går där vid den rullmässan. Ja, på ryggen, men jag har den där. Går i 1 kilometer i timmen. Jag springer och ni går där 20 meter bakom. Ja, vi kommer kanske hitta. Vänta. Han var inte bussen. Men ni gick donker och pressade bil. Ja, för du kanske var i Stenbolaget någonstans andra sidan. Ja, men du sa att ni skulle hitta bussen. Hur gick det? Var du hittade bussen? Ni sa att ni skulle leta efter bussen, hur gick det? Jag frågade hon som jobbar där. Hon sa till mig där uppe, det är hennes fel. Men det vet inte. Jaha, hennes fel, inte mitt fel. Ja. Oh. Det är ju ditt mest av alla oss här. Men rent externt är det hennes fel. Okay. Så du sa att ni skulle leta efter bussen. Jag litar på att ni skulle göra det. Men ni gör inte det. Då är det mitt fel. Så det är mitt fel att jag litar på er. Så därför ska inte jag lita på er. 24 timmar innan sa han att tåget åker. Fast firman som åker där från Haritas tåg. Utan det är buss. Se, vi åker till Spanien. Han kommer säkert säga, grabbar, vi tar cyklarna imorgon. Men han har bokat flyg. Fast det vet inte han, för han har inga hjärnceller. Skickar inte jag länken till er så ni skulle kolla upp resan? Jag åker hit, ass. Hej då. Alltså de här har bråkat hela fucking resan. Jag har varit jobba upp mig också. Jag som är svennen här, det är jag som är neutral. Det är nästa och sista bussen nu. Vi får nog lite mindre än en timme. Hoppas vi hinner till Ica och ta nycklarna och allting. Och vi har nästan landat. Och vi har landat. Slumpar. Den personen får välja säng. Den går inte välja säng. Helt tyst. Ni får inte säga någonting. Ni går välja säng. Alla ser er. Nu kan du köra. Nu är jag pappa barn. Ja. Här får alltså välja först. Snälla Gud, snälla. Nej, det är barn igen. Nej, det är förvärd. Jag ska gå i tystnad. Vad sa du? Barn. Med barn. Ja. Oh, jag kommer på fucking... Oh my god, det är jag. Jag svär, du känner. Jag lägger bara... Jag svär på allt, det är riggat. I den här fallet så väljer jag sista platsen. Bror. Ah. Fast pappa är kvar. Ja, skit i. Pappa får vara kvar. Vi ska återskapa magi. Vem är du? Nej. Jag var vald alla. Du sover längst in där. Jag kör bredvid dig. Jag måste kolla på ingången och
första FIFA-matchen. Det är jämna lagen då, PSG mot AIK. Vem fan är ring? Nej. Vem fuck är ring? Erik, han är någon. Men du är AIK? Ja. Det är inget problem. Oj, vilken boll! Leo, Leo, Leo. Aj, det var en boll. Det var fin. Ah, jalla! Men fucking PSG, det här är för en osäker. Passa den ner. Okej. Ej, det här var så fucking fint mål. Oh, nej! Fabrice, frisparken. Larsson. Åh, vad lös. Erik. Det kommer inte bli det. Han gör mål i. Nej! Oh! Nej! Och inlägget funkar. Vad är det här? Jag måste lägga den. Nej! Alltså hur? What the fuck? Så. Oj, vad dåligt. Nej. Nog fel. Vad? Sikta. Men så det här är så äcklig straff. Alltså bro, de måste fixa det här straffarna alltså. Wow. Missa en straff. Ofta blir det också. Det var jävligt bra straff. Vad fan har du gjort? Ayari, han är unga spelare, 17 år. Hur strand det går! Det är sin bro, det är sin, det är bra. Jag är inte kaxig, jag tar fram handen, bra jobbat. Oh, käften går härifrån. Bra jobbat. Därför tror inte bara det, han är också en dålig förlorare. Du ser skön ut så här vid två tiden. Och det är straff. Va? Va? Hur är det skit? Kom igen, Ali! Gå direkt att skjuta. Skjuter i mål. Åh, tillbaka! Ali! Första vinst. Äntligen bro. Jag har varit så nära, nu fick jag den. Du vann två gånger bro, du vill fortfarande vinna. The next day. Han stoppade sin huvud i fucking snö. Hur länge vi väntar på den där idioten? 40 minuter sen. Ja. Igår kväll ser jag den här Erik Mamovic. Vi ska vara där senast halv. Senast halv. Han låg i sängen när klockan var halv. Shit! Så hade jag skidor, det är dags idag mannen. Det är dags mannen! Okej, då ska vi åka nu. Han har kört några timmar. Han lär sig ganska mycket. Min första gång är sån här grej alltså. Ja, sittplats ställer upp. Sittplats, det är fett läskigt alltså. Ja, lite sådär man sätter sig för svårt, det var lite små och högt också. Det är ganska högt, men det är nice. När vi två imorgon, då kan det bli mysigt. Jag fattar inte hur du sitter, du har tagit två platser, men man måste bara ta för sig. Jaha, knas. Ja, vad tycker du om min insats hittills? Alltså, riktigt bra. Alltså, när du ställde dig på skidan, det var inte du ramlade direkt. Jag var typ så första gången. Ja. Men du har redan åkt typ så här en femtedel av en blå backe. Typ inte ens din andra timme.
Och nu också typ, man kan inte åka ner med blå eller grön nu. Men vi får se hur vi gör där. Jag tror du kan köra hela blå. Eller nej, vet du vad vi kör. Men den här gröna är ganska brant här. Den känns mer blå än riktigt blå. Finns det något annat alternativ? Nej, röd och svart. Ja, det är väl bara att köra. Så om videon kommer ut, eller om han dör så kan jag lägga upp video. Härligt. Nej, men jag är fan stolt över mig själv alltså. Jag har fan överträffat mig själv faktiskt. Ikväll blir det lite vuxendricka. Mm, hejdå. Hejdå. Du, toppen blir det. Hur stor blir sälen här, man? Jag vet inte, det är högst högst, men... Nästan. På allt. Det är den jävligaste jag åkt alltså. Gjort illa knät. Skrapat upp här. Stjärnen då. Vi har mycket kvar. Det här alltså. Det här var dum idé. Helvete. Det var det värsta jag gjort i hela mitt liv. Jag ramlade. Seriöst. Varje gång jag skulle stoppa så ramlade jag. Jag tvärhållt i knät. Ryggen har typ skrapat upp av all snö. Och sen kallheten där. Så den är säkert fucked. Jag gick ner sista, vad kan det varit, 500 meter eller något. Alltså, skidor blir det fan inte imorgon. Imorgon ska jag vila ut, ta lite lugnt. Hugo, vad sa du att jag var? Mycket bättre än Erik, första gången. Skönt. Hur var fint på bilen? Skönt, lika. Hur är det alltid? Sådär, då är klockan alltså 12:30 och jag har precis vaknat. Grabbarna har dragit iväg och klubbat för någon timme sedan tror jag de drog iväg. Och har varit och förklockat här innan, jag har legat och sovit hela tiden. Varför är det? För att jag mådde sjukt dåligt när vi kom tillbaka från skidåkningen och har fortfarande ont i ryggen och knät. Efter att jag ramlade ett antal gånger, men det var de två fallen så att säga som gjorde mest ont så här efter. Plus att jag kände mig lite, inte sjuk, men typ så här förkyld samtidigt som att man har märkt att man har tagit ut sig. Vi har ätit dåligt också under hela dagen, så jag var helt förstörd när jag kom hem och hade huvudvärk, ont i halsen. Nu är det lite bättre. Jag kommer i alla fall gå och lägga mig nu igen. Tanken var att jag skulle möta upp dem på klubben nu, men jag tänker på hälsan nu alltså. Jag vill vakna upp imorgon, årets sista dag, göra den till en dag att minnas istället. Så godnatt från mig här i Sälen. Sista dagen imorgon i här i Sälen, hel dagen då, och sista dagen det här året. The next day. Fan gör det för något. Ali, är det bra eller? Det är bra. Härligt, härligt. Yrosklubben, AIK! Men vet du vad? Jag hämtar bara... Men det är inte du! Varför då, mannen? För ni är Djurgårdsjärn! Om en timme sedan nyår. Ja, det är det faktiskt. Tack till alla prenumeranter, tittare. Ali, snälla. Nu pratar vi till. Men jag har inte det. Tacka alla för nyårsår. Farfar som har varit en stor del av kanalen. Ja, faktiskt. Ali, det har varit ett tufft år för väldigt oss många. Yes. Väldigt många av oss. Ja. Men oavsett allt så lär man sig någonting. Exakt. Man ska inte kolla bak, man ska kolla bak för att inte göra fel igen. Helt rätt. Det är så jag tänker. Ja, bra sagt. Men sen är du lite tyst. Men vad tänker du vara? Men nu, han har viktigt tal här, man har käpet. Vänta, varför viktigt tal? Nej, men jag har viktigt tal nu, snälla. Varför viktigt tal? Okej, men du har inte svensk pass. Jag kommer få det snart. Okej, men snart. Så vi ska gå klubbar nu. Mio, kommer du ska filma någonting vid tolvslaget? Ja, absolut. Så det är om typ, vad är klockan nu? Vi är 20. 22.53. 22.53. Jalla, grabbar! Jalla! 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 Fucking bästa advance support i år. Jag älskar varenda en av er. Tack!
next day.